Sen står jag här igen. Och idag blir det till Timan. Först Ekeröd 12,4 och sen till Timan. Så tar jag nu ner här till vänster mot Ekeröd. Vad som hände där borta, det var att jag tappade mitt balanseringshandtag för kameran. Och det hände något jävla skit med det. För det går inte att använda. Nu får jag springa med kameran i handen. Ja, det är helt enormt handikappsanpassat perfekt. Alltså. Ja, nu är det inte lika lätt att springa som på fiskestigen här vid Bjärvöstammen. Nu övergår vi till lite mer vanlig skogsträng. Jag åkte först tåg 1 timme och 40 minuter. Och sen var det transportspring från Hörstation till Bjärvöstammen, det är nästan 9 km. Och sen blev det 25 km två etapp idag. Sen kommer frun och hämtar mig faktiskt, så det blir inte skåntrafiken. Efter ungefär 3 km så passerar jag Hanakällan. En gammal skylt. Och här, strax efter 3 km så kom jag till den första skylten. Ja, det var ju 2,9. Men jag ska mot Ekeröd, SL3-leden. Men, när jag kommer springa här, SL2-leden, nord till sydleden. Då kommer jag att springa mot Fulltofta naturligtvis. Nu ska jag springa mot Ekeröd. Ja, det märks verkligen att det är söndag idag. För bara på de lite drygt 4 km när jag varit ute så har jag träffat på ett 15-20-tal personer. Vandrare, MTB-cyklister, hundägare. Och vid Bjärvöd, då kunde jag inte ta någon bild idag på vindskyddet. För där låg 3 vandrare. Vad är det du brukar säga? En löpare kan inte springa fri när han springer. Skåne leder han. Orangea märken överallt han steg. Och så vidare. Ja, det här är en riktig skogsetapp. Ja, nästan lite mjöm. Marker. I de här markerna så är det så att man nästan ser älgarna. Och då kommer jag att tänka på den där gamla biten. Älgarna protesterar. Älgarna har fått nog. Da-da-da-da-da-da. Rör inte vår skog. Och ibland står de här bara som skogens konungar, förlåt älgar. Men stora bokträd, det här är väl ungefär 70 cm i diameter. Wow, säger jag bara. Fantastiskt. Nu springer vi vidare mot Ekeröd. Hinder i vägen. Hinder är till för att besegras. Jag är inte först. Jag har legat här ett tag. Det är en utrampad stig här. Ont. Jag måste nog konstatera att den här etappen mellan Bjärvöd och Ekeröd faktiskt är väldigt tuff. I alla fall för mig som ska försöka springa den. Och ungefär efter 10 km från Bjärvöd så kommer han skugga och dela min färd. Och jag springer nu på lite mer öppna landskap än gård här framför. Och här är gravfältet i Ekeröd. Och på en lättsprungen asfaltsväg mitt in i den vackra bokskogen. Då är jag närmare mig Ekeröd.
Här framme ligger det. Grödfrö.